Okej. Okay. På 1461 eller om det får se 1369. På ett hotell finns det väl rum med två sängar och enkelrum med en säng. Sammanlagt finns det 30 rum. Nej, 80 rum. En natt var 80% av dubbelrummen och 40% av enkelrummen upptagna. Det motsvarade 52 rum. Hur många sängplatser finns det på hotellet? Ja, jag får se om jag klarar det här. Därför att vi klarar det här. Därför att jag har inte löst det innan. Så om jag kallar enkelrum för E plus dubbelrum för D. Det finns 80 rum i hotellet. Ja, vi. Och 40% av enkelrummet var uthyrd en natt. Tillsammans med 80% av dubbelrummen är uthyrd en natt. Är lika med 52 stycken rum. Och kan jag kalla den här för ettan och tvåan. Om jag löser ut den här nu då så har jag plus D. Minus D. Minus D. Där är en penna så har jag E. Den här är 0. Är lika med 80 minus D. Och då. Och jag kallar den här för 3. Jaha. Den är en annan. Och då. Använder jag set säger jag. Trean. I tvåan. Därför vi har använt. Ettan först. Så kan vi använda. Så har vi 0,4. Och E är samma sak som 8 minus D här. Plus 0,8 D är lika med 52. 4 gånger 8 är 32 minus 0,4 D plus 0,8 D är lika med 52. Minus 32 där. Minus 32. Så har jag 0,4 D. Alltså den blir 0,4 D. Är lika med 0 och 20. Dividerar med 0,4. 0,4. Nej, 0,4. Så har jag D. Är lika med. Dubbelt rum, hur många är det? 200 dividerat med 4 är 50 rum. Stycken rum. 50 rum. Gånger 10 där. Gånger 10. Så får jag 200 dividerat med 4. Så 20 dividerat med 4 är 5. Så har jag 50 stycken dubbelrum då. Det vill säga enkelrum måste vara 30 stycken. Men de frågar sängplatser, den här sängplatser. Så enkelrum har 30 sängplatser, dubbelrum har 100 sängplatser. Därför det är 50 stycken rum och det måste vara 130 sängplatser. Hoppas att det är rätt, ska vi titta. Och det var rätt där. De har inte ens sagt om det är X eller Y ni ska använda. Men det ni ska lära er. Det är bra om ni använder olika bokstäver. Som jag har gjort här nu då. Enkelsäng och enkelrum och dubbelrum. Så att ni behöver inte oroa er. Vilken är vilken. Vad det är X, vad det är Y.